Hallå där, bara en kort uppdatering. Eh, jag håller på att titta på, en, en, jag blev tipsad om någon som kallar sig för The Holistic Psychologist. Som eh, tydligen ska vara väldigt bra. Så Jag tänkte se. Jag, jag översätter ju lite grann av Alan Watts och eh, ja, tänkte att man kan ju använda sig av alla möjliga olika. De säger att om man tar jättemycket från en person så är det plagiat. Om man tar lite från många så är det bara research. <laughs> I alla fall, en liten uppdatering. Jag skulle ha lagt ut en video igår. Eh, be om ursäkt för det. Eh, jag ska hålla det här med söndagar. Eh, så att det blir någon kontinuitet i det här. Eh, men ja, det gick helt enkelt inte. Men jag håller på att redigera den videon nu. Den borde vara klar ikväll. Eh, så att du kan titta på den. Det är en motivationsvideo på 5-6 minuter. Eh, mm, precis. Så då vet du hur landet ligger. Vi ses eller hörs.